Det är två personer i Let's Dance som har varit i centrum de senaste dagarna. Laila Bagge och Niklas Wahlgren har börjat träffas även privat. Och det samtalsämnet fördes på tal vid ett flertal tillfällen under fredagens Let's Dance. För många gånger för att vara bekvämt för huvudrollsinnehavarna. Jag tycker det pratas för mycket, absolut. Jag tycker att vi är här för att dansa och vara med i Let's Dance. Och då tycker jag att man kan hålla sig till det. Är det jobbigt? Det är ju ingen smygstart om man ska inleda ett förhållande, kan man ju påstå. Nej, det är ju precis så det känns. Det känns lite som att man vill gärna lära känna varann. Och så har det gått från att lära känna till varann till att alla tror att nu ska vi gifta oss på något konstigt sätt. Så att det känns lite så att man vill vara lite i fred och ha sitt privatliv. Och låt oss fokusera på dansen. Idag var det nästan på gränsen under programmet, måste jag säga. Det var väldigt mycket. Vad kände du? Nej, precis som du säger, jag tycker att det var ett jäkla tjat om det. Man behöver inte göra det mer så mycket. Låt oss vara nu. Så. Är det svårt att få igång ett förhållande? Nu tar jag ett starkt ord, men det är precis i början och det är en sån otrolig uppmärksamhet. Hur tungt är det? Vad tror du? Det är självklart att man vill hålla sådana saker privat så länge som det går. När man, det är ju jättenytt. Så att, men nu är det ju som det är. Nu är det ute och nu står jag med en filmkamera rakt upp i ansiktet och ska svara frågor på en underbar person.